Ja, då testar vi livesändningsljudet. Ja, jag vet inte. Det är som att den har ett eget liv på något sätt. Jag tycker att det beter sig olika. Så det här matchtiden, det har inte varit så här krångligt med någon gång för Test. Test. Ja, då kör vi en liten test på livesändningsljud. Viket är ju på den sidan. Ja, det är ganska bra. Va? Det ser ut att vara ganska bra än. Men skulle behöva titta på YouTube med något annat än datorn. Jag är inte glad.
Ja, då ska vi se vad våra testpersoner säger om ljudet. Ja, det ligger nog kunna vänta när man grabbar när sagt klart vem fan är det. Ja, alltså. Vad fan har du med det kommer att grej? Är det bättre ljud nu, Anders? Test av ljudet. Då har vi AF kommer mot mål. Skjuter upp det i krysset. Nu då? Då testar vi sändningsljudet och så ska vi se hur det är då med kommenteringsljudet för U16 Elit mot Luleå HF. Norrlands derby i U16 Elit. Norrlands derby i U16 hit mellan Kiruna AIF och Luleå Hockeyförening. Och jag hoppas snart ha min andra kommentator med mig här, Jessica Mella.
är lite sur. Han kan ju spela upp matcher på den som är ihop med honom. Nu kommer de göra det bara för att slippa en stad. Thank you.
Kolla därifrån. Jag ska smälla igen. Det är lite gul i boken. Så att du vill inte missa det. Thank you.
Ja, då testar vi speakerljudet här en gång till för våra kontrollpersoner ute i AEFs verksamhet. Så då får vi höra då, Stenny Nylén, hur låter ljudet?
tycker Bella vill ju. Ska pipa så hon gav is. Nu har vi bild och ljud på nätet. Ja. Hallå Mats, ja. Hör du mig nu eller? Jag hör dig bra. Okej, man skulle behöva höja ljudet lite grann på... Jag ska kolla så att jag kan höja ljudet på hennes headset, att hon hör mig bättre när hon... Okej, för... ja, det beror på hur högt man pratar liksom. Ja. Ja, man behöver inte höja, alltså det behöver inte vara så jäkla mycket. Nej. Nej, ja, men det är bra, då vet jag. Okej. Erik Eliasson, 24, Niklas Lander, 9,
Rasmus Zimmer, 6 Victor Rocco, 14 Nils Ingman, 28 Willy Hacker, 20 Anton Dahlström, 27 Albert Sandberg, 14 Ilmer Tora, 2 Axel Hoko, 9 Gabriel Granby och nummer 9. Dagens domare Simon Stornacker, Anna Hammar och Jesper Nilsson.
som spelas mellan Kiruna AIF och Luleå HF. Vi hälsar alla tittare där hemma välkomna. Och hoppas vi ska få se rolig, härlig och snabb hockey. Vi har problem med klockan. Ja, då är det snart dags för match här. Jag hoppas att Jessica hör mig där nere i sekretariatet. Jag hör dig. Perfekt. Det här är ju en del i det stora arrangemang som vi kommer köra i eftermiddag. Hyllningen till Börje Salming. När Toronto kommer hit och ska hissa hans banner. Så vi kör den här matchen som ett riktigt test inför det stora eventet. Och extra kul att få sända U16 Elite. Och det tackar ju vi för som tycker det är fantastiskt roligt att få se våra grabbar både på is och alla tittare där hemma. Jag antar att vi har lite Luleföräldrar på plats där hemma och vi hoppas att vi ska få se en bra och härlig hockeymatch. Nu måste vi hämta någon som kan det. Vi verkar ha lite problem med klockan här. Vi ska se vad det är som händer. Vi avvaktar och ser vad problemet kan vara. Verkar klockan funka. Vi ska vara nollställa alltihopa så ska vi nog vara med här från Mattojärvi. Ja, men nu kör vi. Vi prestar köra. Kul. Då ska vi se. Vi ställer upp för teckning och hoppas att allt ska funka som det gör. Som det ska, rättare sagt. Då var matchen igång och vi har Luleå som plockar åt sig pucken efter teckning. Ja, jag plockar åt sig pucken ser vi här. Albert Cedric blockerar pucken. Luleås första anfall mot mål. Ja, jag spelar sig ut ur zon. In i Luleås zon. Där vi blir av med pucken. Slår icing.
Ja, det har varit otroligt kul att följa det här U16-laget på nätet. Jessica har ju varit en kanons kommentator på Facebook och skrivit varenda teckning och icing och så vidare. Så det har varit kanon att följa dem. Så äntligen så får vi följa dem live då. Lite nervös både för speaker och mamma här i båset, så att det är lite nervöst. Jag hoppas ni har överseende med det. Det går bra. Spelet håller sig nere i Luleå zon. Och där lägger Luleå på beslag på pucken. Kronajes Albert Sandlö får iväg ett bra skott på kassen. Men Luleås Noah Bom täcker upp bra. Pucken hålls kvar i Luleås zon. Lite rörigt på blå linjen, men det ser ut att kunna gå vägen det också. Det här är ju den första matchen mellan Luleå och Kiruna IF för den här säsongen. Och då kör vi ett dubbelmöte, så vi har match imorgon igen klockan 11.00. Isak Kroka in i zon hos Luleå. Och Nils Inga hämtar pucken för Kiruna IF. Luleå byter. Oj, oj. Lite rörigt i passningarna ser vi här hos Kiruna IF precis just nu i egen zon. Rasmus Simile lyfter in pucken i Luleås zon och åker sedan och byter. Luleå kommer till anfall genom nummer 6, Kalle Koivuniemi. Jag får höra här att vi har lite rundgång i mikrofonen. Är det något vi kan justera där uppe, eller beror det på kombinationen av min mikrofon och mikrofonen vi har i sekretariatet kanske? Det kan vara så. Det beror på hur du är vänd där nere kanske. Om du försöker vända dig lite ifrån den där mikrofonen som är där kanske. Då försöker vi med det. Här kommer matchens första utvisning. Och det är Luleås nummer 5, Albin Tyne Johansson, som utvisas. 4:21 utvisas 2 minuter. 4:21 utvisas Luleås nummer 5, Albin Tyne Johansson. 2 minuter. Han utvisas för en holding. AIF tar sig in i Luleås zon. Inte riktigt kontroll på pucken dock. Där får man lite ordning på spelet. Ska vi se om man kan ställa upp för ett powerplay. Pucken vill inte riktigt som AIF-spelare, och den och en små situation. Får du in spiker ur? Jag törs inte blanda signalerna riktigt. Har du satt någon mic där eller? Jag har också sändning. Oj, oj, oj. Här har vi.
AIF passar puxin sin ällan, kommer inte riktigt in i zon i Luleå, säger jag precis som man tar sig in genom Rasmus Simila. Pucken hamnar framför Noah Boom och slås ut och ut i AIFs zon. AIF får börja om. Luleå plockar pucken och håller effektivt ute AIF. Luleå har kontroll på pucken och det återstår 4 sekunder på utvisningen. Luleå är nu fulltaliga. Ja, jag fick ju inte riktigt något etablerat spel där i powerplay. Nej, det kändes inte som att man riktigt fick till det som man skulle behöva få till i ett powerplay. Och Luleå var effektiva och höll AIF utanför sin zon. Det kommer väl fler både powerplay och boxplay som vi ska klara av under matchen, hoppas jag. Ja, precis. Ja, Jessica kommenterar så bra så jag kommer hålla mig undan lite. Jag flikar väl in lite när jag hänger med i spelet. Då har vi tekning nere i Luleå och zonen. AIF behåller pucken och vi håller oss kvar i Luleås zon. Där var Luleå på pucken. Jag trodde nästan de skulle sluta, men AIF håller sig kvar. Skott av Mio Ranneberg Pafos, men över buren. Och där får Luleå ut pucken och han tar in den i zon, höll jag på att säga, men det var AIF som plockade åt sig pucken. Pucken är hos Luleå och i mittzonen. Där bryter AIF. Och här har vi nu 2 Luleå-killar som kommer ganska så fri mot AIFs målvakt Albert Sandlund. Nej, förlåt. Albert Sedig. 2 Albert och båda efternamnen på S. Det blir jobbigt att hålla isär det här. Då håller vi pekningen strax utanför AIFs zon. AIF vinner pekningen. Ingen icing där. AIF kan ta över pucken där och vi har Arvid Kroka som tar sig in i zon. Och skott på mål och den plockar Noah Bom utan bekymmer. Och där är pucken i spel igen och Luleå vinner tekningen den här gången. In i AIFs zon. Och pucken går ut igen. Luleå behåller pucken under kontroll. Vi ska se här. AIF plockar åt sig pucken och pucken hålls kvar i AIFs zon. Sina slår upp och vi kan kanske etablera något spel, men det känns som att Luleå håller pucken hos sig, håller sig kvar i AIFs zon. Där ska vi se om vi kan spela oss ut. Jajamän, där fick vi pucken på skridskon
och det gör att Luleå kan ta sig in i zon igen. Och där ser vi ett skott från nummer 33, Jonathan Hermansson. Pucken går ner i Luleås zon där Luleå plockar åt sig den ganska omgående och spelar upp. Vi har nummer 29, Oliver Duvåker, som tar sig in i zon. En passning som inte riktigt går fram till William Hedlund. AIF tar sig ur zon. Det är Axel Foro som tar pucken ur zon och in i Luleås zon. Vi bökar på lite grann där nere i hörnet som jag då inte ser, och ut ur hela soppan kommer AIF med pucken, och det är en skott, en styrning av Videnia som går precis utanför stolpen. AIF och Luleå byter spelaren. Och Luleå kommer nu med fart och anfaller, tar sig in i AIF-zon. Inget etablerat spel dock, utan pucken går ut i zon igen och AIF kan... Inte det, nej. Pucken kommer in i AIF-zon igen och Luleå etablerar spelet där. AIF tar pucken in i Luleås zon. Vi ska se om spelet blir kvar där. Gustav Vinsa och Arvid Koka tar sig in i zon hos Luleå. Men Luleå plockar åt sig pucken. Jag tycker spelet böljar lite fram och tillbaka. Det känns lite som att vi åker fram och åter mellan zonerna här. Och ja, nu har vi läge. Ja, det är... Många klubbor på en liten puck. Precis. Ska vi se, här verkar jag kunna etablera någon typ av spel i Luleås zon. Bara vi kan hålla pucken där. Luleå slår ut pucken och vi ser om vi kan jobba upp igen. Både... Våra Luleå-killar och våra Kiruna-killar tar och byter i samma veva. Nils Inga bakom kassen skickar upp pucken och det blir lite rörigt och Luleå plockar åt sig pucken direkt. Ska vi se om vi kan få lite mer etablerat spel kanske, utan nu är det så att ena sekunden har jag pucken och nästa Luleå. Mio Ranneberg Passos tar sig in i zon, passar pucken upp till Isak Kroka och den passningen fram till Ville Halmkona ville sig inte riktigt. Luleå tar pucken och slår sig ut i zon. Gabriel Gramer plockar åt sig den och skickar upp den för spel igen. In i zon via Rasmus Similen. Och nu byter AIF och Luleå spelare igen. Pucken hålls kvar i zon hos Luleå. Där slår Luleå en icing. Tiden på klockan är nu 13.23 och det innebär att mer än halva den här perioden har spelats. Det är tekat och pucken finns just nu hos Luleå som slår ut och vi blåser för en icing 13.37. Ja, nu ska vi se om jag kan etablera lite spel i Luleåzonen här. Vi får väl hoppas att vi får se lite mer etablerat spel, för nu känns det lite grann som att jag får vrida huvudet här fram och tillbaka. Jag behöver ju inte boka tid hos massören snart i alla fall, så att det kan vara positivt.
Precis, den här matchen kanske du inte fryser om fingrarna. Jag fryser inte om fingrarna. Jag håller dem varma och sköna i mina byxfickor här. Så att det här är nästan lite bättre än att stå och skriva på telefonen. Precis. Vi ska se, vi håller oss nere i Luleås zon och nu har Luleå själv fått gå till pucken och kommer två mot en. Det är våran Erik Eliasson som ska försvara sig och det går jättebra. Nu ska vi se om vi kan få ett snabbt uppspel. Videnia håller pucken, skickar över till Gustav och Janna Kvarinsa. In i zon hos Luleå nu. Ska vi se om vi kan få ett bra etablerat spel. Tiden är nu alltså 14:20 så att ska vi hinna med i den här perioden så känns det som att ja, vi får nog lägga på ett hål. Och här har vi då nummer 7 i Luleå som får en riktigt fin chans, Hugo Ölund. Men Albert Sedig är tät. Ja, som ni alla har hört så har vi alltså ett stort event med Börje Salming här i helgen och Kiruna grabbarna har redan hunnit träffa honom här på morgonen. Och det är ju alltid lite speciellt med Börje Salming. Det spelar ingen roll att man kommer från Kiruna och ser honom här lite nu och då. Man blir lite starstruck, det är bara så. Så är det, och sen tycker jag att äntligen så slutar han hela sin karriär där vart han en gång började. Ja, det är fantastiskt härligt och jag hoppas att många kommer att se eventet som börjar 17 ikväll. Jag ser att vi får en utvisning på en bilspelare. Jag försöker kika på tröjnumret. Jag tror att det står nummer 10. Det innebär att det är Alexander Lundholm som får sätta sig ut vid sin spårset 14:54. Highsticken utvisas han alltså för. Vi har ett etablerat powerplay i Luleå zon. Oj, där får AIF en jättechans. Tyvärr gick inte pucken dit vi AIF-are önskar i alla fall. Man spelar upp igen. In med pucken i zon och försöker etablera ett powerplay igen. Lite rörigare nu. Nu känns det som att vi börjar ställa upp. Mio Ranneberg plockar åt sig pucken in på mål. Nej, där, men nummer 8 Erik Eliasson håller pucken kvar i zon. Skott som Noah Bom plockar. Det återstår en minut av utvisningen. Och där är pucken i spel igen. Luleå slår ut. Selhorov, nej, det var Willy Halvkrona som stod där och kunde täcka upp. Och nu har vi Niklas Ulander som tar sig in i zon. En puck som går mot mål via styrning, men den styrs utanför Luleås målbur. Elsinga håller pucken i zon, får iväg ett skott som täcks på ben av spelare framför målburen, så den når inte riktigt fram. Det känns som att Luleå klarar den här utvisningen. Vi har 9 sekunder kvar på den. Vi håller pucken kvar nere i Luleås zon. Och där är Luleå fulltaliga. Wilmer Torrena täcker upp där och får in pucken i Luleås zon igen. Här har vi nu Hugo Ölund som kommer ganska fri. Albert Sedig täcker.
Och där var Luleå offside. Där är pucken i spel igen. Luleå behåller pucken. Där kan AIF gå in och bryta, men Luleå plockar tillbaka pucken. Får iväg ett skott mot mål som täcks av spelare som står i vägen. AIF får inte riktigt ta på pucken den här gången. Nej, Luleå etablerar bra tycker jag i F-zonen. Där får vi ut pucken och då får vi via Anton Dagfjäll nummer 20. Där har vi en icing puck från Luleå 17:55. Jag ser att våra klockor inte riktigt stämmer överens här. Nej, jag har haft lite problem med reprisfunktionen så nu jobbar jag i kapp. Ja, men det är bra. Sådär, nu har vi 55. Det är så jobbigt att filma några minuter extra här när grabbarna ska ut och spela annars. Precis. Ja, tyvärr så blir det lite, ibland så släpar det tyvärr lite efter, men jag kan justera mot matchklockan och jag kommer göra det ett flertal gånger under sändning. Då vet ni som sitter där hemma och tittar att klockan kanske inte stämmer på minuten, så jag håller mig till matchklockan som finns här på Matto Järvi, så om det diffar någon minut så vet ni vad det beror på. Vi har spel nere hos AIF nu, vi ska se vem som kommer ut med klockan. Det är Erik Eliasson från Kiruna AIF. Vi har en liten, lite så här fram och åter här igen. Den är på AIF-klubba och Luleå-klubba fram och tillbaka. Isak Kroka tar sig ut ur zon. Pucken hamnar utanför zon igen. In och ut här, fram och tillbaka. Luleå tar sig in i zon alltså igen. Vide Nias får ut pucken. Nej, Vide får ut pucken ur zon. Det återstår en minut av första perioden. Då har vi alltså en minut som återstår av den första perioden. Och vi ska se, här kommer ett skott från AIF som Noah Bom plockar utan bekymmer. Tiden är nu alltså 19:11. Ja, då ska vi testa en repris på den här senaste incidenten då, som man ser att vi har igång den funktionen. Det var ett ganska fint skott från AIF på från kanten. Då ska vi se, vi får behåller pucken i Luleås zon. Här kommer Luleå ut ur zon, in i våran zon. Jag ser inte riktigt tröjnumren, men ett skott går iväg mot Albert Kedig och där slår AIF ut pucken. Den går ju inte till en icing. Och så får vi skott på Moa Bom istället i Luleå kassen. Det svänger fort i ungdomshockey, hörru. Så är det. Det går mycket fram och tillbaka. 19:39 stannar klockan på den här gången. Jajamän. Jag tycker det är underbart att se våra framtidskillar både i Luleå och Kiruna. Det är liksom Norrbottens framtid som vi ser på banan. Och så ska vi komma ihåg att i Luleå har vi en Kiruna-kille som har spelat med det här gänget fram till i år. Och det är nummer 6, Kalle Koivolimi, som inför den här säsongen flyttade ner till Luleå. Okej. Okay. Och där har vi första perioden färdigspelad och vi går till paus. Jag ska försöka få mig något att dricka här i pausen så kanske jag orkar två perioder till. Så att... vi ses om 18 minuter in. Kanon! Har slagit 9 skott och Luleå 7. Sure.
Ja, då är det snart dags för andra perioden här mellan Kiruna AIF och Luleå Hockey. Och i första perioden var det väldigt böljande spel fram och tillbaka, och det var som ingen som fick riktigt tryck i någon av zonerna här, tycker jag. Och det ska bli spännande att se om det är något av lagen som kan etablera någon riktigt tryck i, mot motståndarlaget i den här perioden. Sådär, då är det dags att dra igång andra perioden. Ja, då kör vi. Där är vi igång. Luleå plockar åt sig pucken. Ställer oss där nere i Luleå sågen. Med Luleå är putt. Jag har försökt med mig lite kaffe för att hålla struten lite varm. Här kommer Luleå nu in i AIF-zon. Lisa Kroka får med sig pucken. Lämna över till nummer 8, Erik Riesson, och spelar sedan upp till 24, Niklas Olander, som får iväg en puck mot mål. Jag fick ta mig en liten språngmatch här precis innan, så om jag flåsar så vet ni vad det beror på. Skott igen från AIFs back och Noah Bom får blockera pucken. Lite rörigt, men det var Luleå som kom ut med pucken även denna gång. In i AIF-zon nummer 24 kommer i en rasande fart. Vi tar oss in i Luleå-zon när Luleå plockar åt sig pucken. Nils Inga lägger beslag på pucken efter ett tag. Skickar upp den till nummer 14, Wilmer Torrana. Men då har vi nummer 24 i Luleå som får iväg ett skott mot mål. Nummer 24, Jonathan Forsström alltså. Willy tar pucken och tar sig in i zon. Luleå bryter och tar sig sedan in i AIF-zon. Det är som jag säger, det är bra träning för nacken det här. Och Luleå gör mål. Vi har alltså 0-1 till Luleå. Där hemma kanske såg vem som gjorde mål, men målet kom precis när jag vände ner huvudet mot protokollet här, så vi ska se vad våra domare säger. Ja, det såg ut på reprisen som att han slog in den bakifrån mål där. Jag hängde inte heller riktigt med här alltså. Jag tyckte mig höra nummer 14, Simon Gillick, står det så. Vi ska se här. 1.58 tar Luleå ledningen med 0-1. Det är nummer 14, Simon Gillick, assist, 26, William Hedlund. William Hedlund, assisten alltså. Och som jag sa, Simon Gillick gör målet.
Då är vi och spelar nere i Luleå sen. Luleå slår ut pucken, ingen icing. För nummer 9, Gabriel Kramur att åka på. Sen har vi lite tjorvigt där, men ut när pucken kommer Luleå och den går ut ur zon. Luleå behåller pucken och får iväg ett skott som går över. Ska se om vi kan titta på den där reprisen i efterhand på målet där. Ja, Luleå-spelaren kommer åkande in bakom mål och sen lägger han bara in den. Och ja. Ett alldeles utmärkt mål alltså, genom att inte vi heller riktigt ser vad som händer. Ja, precis. Och det var lite dålig bevakning där av AIF-backarna som gjorde det här. Man lät Luleå-spelaren åka fritt bak i mål och spela in pucken. Precis. Vi fortsätter spelet. Tiden är nu 3:10. Luleå håller sig kvar i AIF-zon. Behåller pucken också, ser ut som från mitt håll här. Lite gruffigt där runt sargen. Viktor Norrblom sätter fart mot Luleås nummer 19, Petter Holmgren. Och den pucken var lite hård. Och Gustav Ojan Latvavinsa lägger ett slag på den. Skickar över till Erik Eliasson som jobbar sig in i Luleås zon. Ska vi se om Arvid Kroka får iväg ett skott på Noah Bohm. Noah Bohm räddar den. Tiden 3:54 och 0-1 har vi till Luleå alltså. Ja, där har vi skott av AIF. Noah Bohm gör en hel del bra räddningar i Luleåkassen. Och jag ser att det går matchpuckar här på löpande band. Vi har alltså puckar som går över plexit. Och eftersom jag är lagledare i det här laget så vet jag också vad som händer. En av våra matrisar ger sig ut på puckjakt. Och mycket riktigt, vi har Kent som springer runt sargen och plockar upp de förlupna puckarna. Luleå slår ut pucken ner till en icing. Icing. Där har vi tvekat. Det är lite rörigt med klubbor där. Det är Luleå som verkar ha pucken under kontroll ett litet tag. Där har vi Niklas Olander som gärna vill ha den där pucken förstås. Luleås nummer 24 sätter fart på skrillorna. Jonathan Forsten är det som jobbar sig in i AIF-zon. Vi har nummer 6, Kalle Korvonini, som får iväg en puck ner mot Albert Cedig i AIF-kassen. Där är Vilma Torema som står emot, ser att en tackling kommer där från Luleå-spelaren. Det blir lite passiv om vi står och tittar här nu när Luleås spelare snurrar runt lite med pucken här och kanske inte riktigt gå på, förutom Vilma där då som gärna delar ut en tackling för att komma åt den där pucken. Och puck ner och där. Ja, nu har Luleå ett bra tryck här mot AIF. Nu har Luleå ett bra tryck och vi blir lite passiva. Vi behöver nog spida på lite om vi ska jämna ut den här matchen till 3-1 som vi givetvis hoppas ska hända härnäst. Där har vi spelet igång. Nu är det AIF som lägger beslag på pucken. Horro jobbar in i zon. Håller Luleå-spelaren på utsidan och det håller pucken. Fantastiskt bra.
Nu vill vi se någon AIF-are våga gå framför mål här och hjälpa till så vi får ett inspel på mål. Precis, vi behöver få in den där pucken framför buren och inte där bakom. Där lämnar pucken Luleå så. En bra brytning. Bra Mio, Ranneberg passas in på mål. Skickar pucken till Isak Roka tror jag det var, men där var det en Luleå-klubba emellan. Luleå kommer in i zon igen. Den plockar vi bort, den första, och Albert Sedig räddar skottet. Isak Kroka skickar en passning som tyvärr var vår AIF-kille på väg att byta. Rasmus Sinile jobbar hårt här mot sargen för att stoppa Luleå-killarna som är på väg in i AIF-zon, och nu är vi i AIF-zon, men vi tog oss ut lika fort. Nu har vi Viktor Norrblom, nummer 6, som kommer mot mål, men vars har vi pucken? Den hamnar hos AIF nere i runden där. Viktor Norrblom igen. Vi har Arvid Krok här i bunten med spelare, höll jag på att säga, men de kanske behöver tre i alla fall. Där lägger Luleå beslag på pucken. Arvid Kroka jobbar sig som ett bi där nere. Gustav och Jalla Favinsa. Och pucken går ner till Luleå. Och här har vi nu Luleås 39 som kommer ganska fri, men Albert Sedig plockar den pucken. Ja, mycket bra räddning av AIF-målvakten där. Han stod väldigt tajt i målet. Så. Det var riktigt bra. Bra kontring av Luleå. Albert Sedig är den spelare som sist har kommit in i gänget. Han blev över och in i vårat lag så sent som förra veckan. Så vi har i dagsläget 3 målvakter att spela med. Vi har inte spelat riktigt halva matchen. 7:43 säger klockan precis just nu. Luleås Hugo Ölund kommer in i zon. Folkskott på Albert Sedig. Vi har Niklas Ylander som krigar för att få ut pucken där. Och den hamnar hos en gul-svart spelare. Luleå får iväg ett skott som täcks av någon spelare som... Det lät som att det gjorde ont i alla fall. Här får vi in en puck framför mål, men tyvärr var det en målvakt där också. Ja, han försökte trä in den där i första stolpen. Nu har vi farligt läge, Luleå-spelare. Och en otroligt bra räddning. Sedig räddar helt fantastiskt. Ett andra skott som Sedig också plockar. Bra jobb av Sedig, måste jag säga. Luleå får iväg ett riktigt bra skott. Vi har en Luleå-spelare som verkar ha riktigt ont. Jag såg inte riktigt vad som hände. Jag visade reprisen på den fina Luleå-kontringen där, och det var en väldigt bra räddning av AIF-målvakten. Och mycket nära att Luleå gör 2-0 där. Han har jätteont här, säger vi Luleå-killen. Vi ska se om vi... Ja, det ser inte alls bra ut. Inte alls bra. Jag ska lägga ifrån mig lurarna en stund och se om det är något som behöver... Om vi behöver tillkalla någon. Ett ögonblick. Vi hade kunnat visa... Toronto in the house. Vi har maskotten från Toronto Maple Leafs i arenan, och just nu så går han runt här och pratar med ungdomarna och verkar dela ut någonting. Och den här maskotten, han heter ju Carlton. Och det är otroligt härligt att ha Toronto Maple Leafs delegation här i arenan. Och väldigt kul för ungdomarna att få vara med om det här.
Ja, som ni ser så då blir det ganska mycket bilder och selfies med den här maskotten då. Luleåspelaren verkar fortfarande ha väldigt ont och han har ännu inte tagit sig in i båset, så vi får hoppas att vi får hjälp här och att han får den vård som behövs nu väldigt snabbt. Det är aldrig kul när någon blir skadad. Kan passa på att köra några repriser här som vi har haft, så slipper vi se på alla tråkiga bilder. Vi har AIF har tillkallat ambulans och vi hoppas att den kommer inom kort då. Vi vet faktiskt inte. Han åkte själv över isen och tog sig till båset, men där är det riktigt. Jag ska komma över. Efter matchen eller? Ja. Vet ni skriva? Det är nya spel. Jaha! Blomman! Vad är det för skada? Jag har inte skada! Ja. Vi lägger ifrån oss headsetet här ett tag tills vi återupptar matchen.
en ambulans till som för närvarande finns i Luleå, men han är här och tittar hockey så han tar hand om killen så länge. Och ibland, precis. Ja, då ska vi se, ambulans på väg och matchen är på väg att komma igång här nu då. Ja, då kör vi match igen. Tråkigt med skada. Alltid men... tråkigt med skada, men så är hockeyn. Vi precis. Har alltså Oliver Duvåker som är skadad. Vi ska se hur spelet fortlöper här. Vi har en ambulans som är på väg för att hämta honom. Så vi hoppas att allting går riktigt bra för honom. Det verkar vara ett knä som gör ont. Så att inga farliga huvudskador eller sådant. Tack och lov. Ja, precis. Knäskador är inga roliga. Knäskador är absolut inte roliga. Och tyvärr är det ju så att det... hör spelet till med skador lite nu och då för de här grabbarna. Det är tåliga grabbar kan jag säga. Då har vi spel och nu har vi spelet nere i AIF-zon. Luleå verkar ha kontroll på pucken. Vi har Axel Horo som ger sig in i en närkant där med Luleås nummer 10. Och så har vi Albert Kedig som plockar pucken och det är avlåst fast pucken var fri där ett tag. Ja, vi ska också prata lite om Matojärvi. Jag tycker att det är lite speciellt att komma hit. Man kan säga att vi har inte plusgrader inne i den här arenan. Nej, utan inte. Det är oftast kallare här inne än vad det är ute. Och nu har de lovat minus 19 grader till ikväll. Så det ska bli spännande att se hur det funkar med all utrustning som vi har här. Man får sätta toppluva på utrustningen också. Precis. För er som inte är här så har vi nu besök av Carlton som är Toronto Maple Leafs maskott på läktaren. Här finns lite fotomöjligheter och en söt, ganska stor vit nalle som traskar omkring här på Matojärvi precis just nu. Där har vi Luleå som försöker lägga beslag på den där pucken men Gustav och Jan Lattavinsa håller sig lugn. Där lyckas dock Luleå knipa fast honom längs sargen. Nu vill vi gärna se ett uppspel och ut ur zon såklart. Och det är... Luleå håller oss kvar där inne. Videnia kommer ut med pucken. In i Luleås zon där han tyvärr blir av med pucken. Det blir lite rörigt där, men jag lyckas hålla pucken på något sätt. Och kan vi få iväg ett skott som går rakt i plocken på Noah Bom? Ja, det är väldigt många som vill ha pucken. Och det blir väldigt svårt att få till något riktigt, riktigt bra spel. Men här har vi ett bra skott av AIF och bra räddning av Luleå målvakten. Är vi igång igen. Tiden är nu 10:49, 11:00 står klockan på där och nu ser det ut som att det är Luleå som lägger beslag på pucken och det är som en kille som får vara lite fri där ute på kanten. Och här kommer ett skott strax utanför. Kommer AIF på kontring. Vi skulle bara höra papporna här i sekretariatet. Jag kan säga att det är tur att de inte är på isen och spelar själv, säger jag. Ja, så är det. Det brukar oftast vara hett på läktaren. Här har vi Luleås nummer 5 som får iväg ett skott strax över buren. Nummer 5, Albin Thyn Johansson alltså. Back.
Där kommer Mio Ranneberg ut med pucken och vi vill nu se ett riktigt snyggt uppspel. Men där var det en Luleå-klubba. Ja, de var uppmärksam Luleå tycker jag i den här matchen. Och AIF tycker jag inte trampar igenom sina kontringar ordentligt. Utan de kommer ha bra läge, oftast 3-2 och 2-1. Men de trampar inte på utan Luleå och spelarna hinner tillbaka tycker jag. Det känns som att vi behöver lägga i en lite högre växel om vi vill hämta hem poäng i den här matchen. Oops, Luleå spelare snubblar. Där har vi pucken i AIF-zon, en puck som Gabriel Granmyr jobbar på. Isak Krokas försöker slå ut den pucken, hamnar ner i runden och bakom AIFs kasse. Och det var ju från baksidan där någonstans Luleå gjorde mål sist, så vi försöker väl att inte hålla pucken där känns det som. Det är lite puck mellan de olika lagen. Där har vi nu pucken ut ur zon med hjälp av Mio Ranneberg-Passo. Så här byter båda lagen vilket gör att Luleå får en riktigt bra chans. In i zon. Viktor Norrblom är där, men vi är offside, ropar domaren. Så ut igen. Och då har vi Gustav Ojanatva som slår ut pucken. Och in i zon kommer Erik Eliasson, tror jag det är. Vi ser, nu hamnar de i den runden där jag inte ser riktigt spelet. Men vi ska se här. Här har vi behåller pucken i zon. Viktor Norrblom där nere. Jag ser nu att de leder ut Oliver som skadade sig i Luleås lag. Ja, där har vi en styrning av AIF just utanför mål. Och här har vi Hugo Ölund igen. Och nu trampar vi igång här tycker jag. Och där får vi en utvisning på Luleå. Och det är nummer 7 Hugo Ölund som får sätta sig i utvisningsbåset. Tiden är 14:34. Ska vi se om AIF tar chansen att jämna ut den här matchen? Ja, nu vill jag se lite mer etablerat powerplay. Inte alla på puck samtidigt. Bra passningar och många skott lämnar vi som önskemål. Utvisad för holding the stick. Lev alltså Hugo Ölund. Nu känns det som att vi behöver ställa upp, få igång ett bra passningsspel och det ser ut som att vi i alla fall formaterar oss där nere i Luleås zon. Ja, det var en bra inspelning. Det var ett bra inspel, men det var någon Luleåklubba i vägen och Luleå kan åka ut med pucken in i våran zon. Vi har nummer 5 som jobbar sig över hela planen. Det är Albin Thyne Johansson. Där har vi nu nummer 24 Niklas Olander som krigar sig in i zon. Fälls och tar med sig Luleåspelaren så att pucken slås ner bakom AIFs kasse. Och nu kör alltså nu har vi bra läge. Och här har vi Arvid Kroka och icke så mycket. Noah Bohm får den i bröstet. Ja, det var bra läge. Lite bättre spel av AIF i det här powerplay. Ska vi se ett väldigt bra uppspel här på reprisen. Och, ja, han har ju bra läge, men tyvärr så lägger han den mitt i mål då.
det är inget hål i bröstet på målvakterna. Precis. Ska vi se om vi får igång ett bra passningsspel. Pucken går till en Luleå-klubba. Vi ska se om vi kan plocka tillbaka den. Jag tar tillbaka pucken. Oj, oh, det är otroligt nära. Där var det också en målvakt i vägen. Noah står precis rätt. Ur Luleå-synvinkel i alla fall. Kanske inte riktigt rätt ur våran synvinkel då. Och där får Luleå-pucken ur zon. Och vi har 20 sekunder kvar på utvisningen. Då kör vi igen och nu är det vi inne i zon och vi har här är pucken. Hamnar bakom buren, hamnar dock på Luleå klubba och slås ut. Och där är Luleå fulltaget och huvudduellen är prisen igen. Och han byter direkt. Den icingen slår man bort. Albert Sandler trampar in i zon. Bra jobbat. Pucken går dock ur zon igen. Bra, nu tar hand om den. Och så har vi Anton Dagfjell som krigar om pucken. Luleå har kontroll på den pucken, men den hamnar i den där klubbröran framför mål igen. Wilmer får ut den, men den hamnar hos Kalle Koivuniemi i Luleå. Där har vi pucken hos AIF, ett tag i alla fall. Där fick Luleå iväg en puck. Som... Ja, då har vi en kontring av AIF. Får se om vi har det här tempot då. In till Isak, men det hamnar på en Luleå-skrisko. Man får passa och be om ursäkt till alla Luleå-föräldrar. Jag tror att både jag och Jessica är de mest färgade kommentatorerna som någonsin kommer beträda en hockeyarena. Kan hända. Så vi får försöka hålla oss objektiva här, men man kan ju säga att känslorna, de tar över styr ibland. Och de gör det, och där får Luleå väldigt bra läge. Skott. Det var nummer 24. Och nummer 24 är alltså Jonathan Forsström, som vi har sett haft en fantastisk fart på sina skrillor hela matchen. Nu är vi som lite fast nere i hörnet. Där kommer pucken lös och den får vi nog behålla i AIF-zon. Och den hamnar på en Luleå-klubba. Åh, det var nästan så att den tog där. Var har vi pucken? Den ligger på utsidan av målburen. Ska säga, jag gjorde en repris på AIFs chans i powerplay. Så ska vi titta på den. Nu kan Jessica titta på stora skärmen där borta. Här har vi alltså killarna som försöker få in den där pucken som inte riktigt vill ta den vägen som vi vill. Jag kan inte säga att jag ser så det är jättebra för båset ut på den stora skärmen, men nu har vi spelet igång här igen. Den här pucken hamnar hos Luleå. Vi har mindre än en minut kvar att spela av den andra perioden. Nu ska vi se, vi har pucken nere i runden där. Det uppfattas av två Luleå-spelare. Arvid Krota jobbar vidare pucken in i Luleåzon. Känns lite som att du behöver sätta den där pucken och det är mål! Målet tror jag hittills gör av Gustav och Jalapa Vilsen i assist av, var det Arvid Krota kanske eller var det Erik Eliasson? Ja, det är härligt. AIF kommer tillbaka lite i den här matchen, men Luleå har pressat på väldigt bra. Så
Ja, det är härligt. Det ska vara tätt och tätt. Ja. Norrlands derby i U16 Elit. Jag tycker det är underbart. Härligt, härligt. Vi har alltså 1-1, 19 och 34. Målet gjorde, som jag sa, Gustav och Janat Mavinsa. Assist Arvid Kroka. Och där har vi spelet igång. Luleå flygar sig in i zonen. Var tar vi pucken? Får vi bort den därifrån? Assist 5 Arvid Kroka. Vi har lite spel nere i runden. Vi ska se. Luleå och norpar åt sig den där pucken och får ett skott på Cedig med 3 sekunder kvar att spela. Ja, det var ett väldigt bra läge av Luleå där att utöka. De är snabba och rappa med sina klubbor. Jag blev lite förvånad här. Jag hade helt plötsligt den här nallebjörnen precis bredvid min dator här vid sändning, så man blev lite distraherad. Kan du inte vända kameran emot han så vi får se hur han ser ut? Nej, nu stack han iväg härifrån. Är han på rymmen? Vi hoppas att han är här på läktaren. Vi ska försöka få en liten bild av honom. Vi ska höra skotten i andra också. AIF 9, Luleå och 10. Den här gången fick Kiruna IF iväg 9 skott på mål och Luleå 10. Jag ska ta mig ner och kika hur det gick för Oliver, om han har kommit iväg. Och sen ser vi fram emot en tredje period. Här får jag en rättelse på målet som gjordes också. Det var en dubbelassist på den. Det var nummer 5 Arvid Kroka som vi sa och nummer 27 Albert Sandlöf. Vi tar lite paus, vilar rösten och så är vi tillbaka om 18 minuter, si så där. Vi återkommer.
Då är tredje perioden igång här. Luleå tar pucken, tar sig in i AIF-zonen, där plockar AIF åt sig pucken ganska omgående. Uppspel till Mio Rannaberg-Passo som lägger lite fart på rören. Pucken går på Luleå klubba. Och den går till Icing. Icing. Den skadade Luleå-spelaren Oliver Duvåker är med och spelar igen. Luleå behåller pucken. Vi har Viktor Norrman som är uppe och stör lite grann i Luleå-zonen. Där går pucken ur zon. Och här har vi nummer 26 som kommer ganska fina, får inte riktigt tag på pucken, men glider på den förbi. Då har vi nummer 8 som får iväg ett skott som måste ha tagit någonting på vägen och studsar åt sidan. Nummer 8, Viktor Gustafsson, alltså, som fick iväg det skottet, och där gör Luleå 1-2 bakom Albert Sedig. Ja, där har vi återigen då. AIF blir väldigt nedtryckta in mot eget mål här. Och, ja, Luleå tryckte på bra i det här. Vi ska se om vi kan höra vem som gjorde målet. Vi kan höra nummer 26. William Hedlund var det nog som petade in pucken. Det var återigen en alldeles vid stolpen nästan bakifrån mål. Här har vi nu AIF som tar sig in på mål och vi gör mål. Vi har alltså 2-2 tid 1:30. Assisten på Luleås mål gjordes av nummer 23, Filip Boström. Ska vi se vilka som gjorde AIFs mål också. Målet, AIFs mål gjordes av nummer 7. En målet som tenderar AIF 1-2-2 genom nummer 7, Vider Vider. Ingen assist på Vides mål alltså. Bra jobbat. Här har vi Luleå som kommer med fatet och Hugo Ölund som pinnar på. Också en fantastisk riskåkare. Gott om dem Luleå. Här får Luleå tag på den där putten som jag trodde att AIF skulle knipa. Oj, farligt skott just utanför mål. Och vi har en avvaktande utvisning. Verkade som på en AIF-kille. Vet inte riktigt vem. Vi väntar väl på en avvisning. Ska vi se. Där kom den. Det verkar vara Axel Horo som får sätta sig i utvisningsboxet till 2:27. Då ska vi se det, det första boxplayet för matchen för Kiruna AIF. Axel Horo, 2 minuter 30. Passar puxen sinemellan. Går igång ett till powerplay ganska bra direkt. Och där kan Arvid Kroka skicka ut pucken ur zon och ner i Luleåzonen.
jurra när man kan stå så där och stå lite grann. Och AIF passar på att byta samtidigt som Luleå sätter fart och tar sig in i AIFs zon. Pucken hamnar framför Albert Seidig men slås ut av AIF klubba. Nu är det Olander som är uppe och står lite grann. Den långa passningen av Luleå-spelaren gick inte riktigt fram och pucken kan slås ner. Luleå kan inte heller riktigt etablera ett powerplay. Han spelar bra i boxplay AIF. Vi har 48 sekunder kvar på utvisningen just där och pucken går ner mot Luleå-målvakten. Har vi Wilmer Torrena där i mitten som kan ta hand om pucken. Ja, det är väldigt hög och bra checking av AIF i det här powerplay. Luleå kommer som inte alls till i, som de har gjort tidigare i matchen med att ställa upp. Och... Nej, det känns som att boxplayen är under kontroll hittills i alla fall. Vi har 15 sekunder kvar på det här boxplay-spelet och här kommer Luleå ganska fria precis när vi berömmer dem för sitt boxplay. Luleå får passa lite puck sinsemellan. Seidig räddar och nu är AIF fulltaliga. Nu hoppas vi att vi inte slappnar av utan vi får ut pucken ur zon. Eller åtminstone får den i egen ägo. Det får vi. Nu ska vi se. Pucken befinner sig fortfarande hos AIF nummer 5 i Luleå som tappar pucken där till just Axel Horo som fick lämna utvisningsbåset alldeles nyligt. Wilmer Torma krigar som 17 där nere och Luleå får försvara sig lite grann. Vi behåller pucken där nere hos Luleå. Där kommer de ur zon och det är nummer 24 Forsström som kommer snabbt ner mot våran zon. Oh, det är mycket bra läge för Luleå där och alldeles utanför målet. Det blir lite rörigt, lite panikartat där framför mål när pucken hamnar där. Man, alla vill slå bort den samtidigt. Där har vi pucken inne i Luleås zon. Vi hade några AIF-spelare som fick åka ut och göra en lov utanför blå för annars hade vi varit offside. Samma sak igen. Där har vi... Var har vi pucken nu? Den hamnar där i hörnet igen. Luleå har lite mer tryck just nu. Får till ett bra spel. Där täcks skottet av klubbor på väg mot mål. Man tar in pucken i Luleås zon. Där kan Luleå plocka till sig den. Och där har vi en icing från Luleå. Tiden är alltså 6.72. Vi kan alltså glädja oss över att Oliver Duvåker spelar igen. Ingen värre knäskada än så. Alltså. Ja, det är ju otroligt skönt för det såg ju inte alls bra ut med tanke på att han inte ens tog sig ut i båset. Han blev... Precis. Så att det är riktigt skönt att se han på isen igen. Där får Luleå iväg ett skott. De är snabba. De tar sig in mot mål snabbt. Gabriel Granmur räddar den situationen och gör ett fantastiskt jobb in i zon. Lägger ner för Videnia att åka på, för Isak Kroka att åka på. Och så tar vi oss in på mål tycker jag, men det tyckte där sätter vi ett skott. Nej, nu Boom räddar den. Mm.
Han har en farlig kontring här. En farlig kontring, och det är ett skott som inte riktigt går iväg. Nummer 10 i Luleå vill minnas att det är Alexander Lundholm. Ja. Nu behöver vi ta oss ur zonen, och det gör vi. Men pucken hamnar hos Luleå. Här har vi nummer 9 som står och tjuvar lite grann på våran blå linje. Och nu är vi där bakom mål, vars väl egentligen båda målen har producerats av Luleå. Klubbor som inte riktigt vill ta fast pucken med far emellan. Här har vi Kalle Koivuniemi som får iväg ett skott, och Albert Sidig är räddad. Kalle Koivuniemi alltså, före detta Kiruna-spelare som har spelat med merparten av det här gänget i fjol. Jag tycker väl skillnaden har varit, ja, jag står upp ganska bra, men skillnaden har väl varit att Luleå är lite vassare i kontringarna. De jobbar som igenom dem hela vägen, och där tycker jag AF har någonting att tänka på, att våga trampa allt vad man har liksom, när man väl får upp, ja, 2-1, 3-2, och verkligen våga gå på mål. Åka skridskor tar sig in framför målburen. Lite fler önskemål vi kanske får lägga fram de andra orden. Där får Luleå iväg ett skott igen. Fin Luleå styrning där, väldigt nära mål. Där behöver vi ha Nils Inga som jobbar på den pucken. Fastnar där nere i hörnet. Den plockar Albert Sedig. Tid 8:56. Okej. Okay. Spelet igång, klockan går till Luleå som får iväg ett skott utanför mål. Känns som att Luleå kanske etablerar lite spel där. Får AF pucken och kan förhoppningsvis spela sig ut. Det vill inte riktigt. Nu behöver vi spela framåt. Vilmer Torema får tag på den pucken, ta sig in i zon, trampa. Det är inte. Den gick över buren och plexit. Och 32 sätter spelet igång igen. Vi ska höra instruktionerna här i sekretariatet. Gör si, gör så. Här kommer ett skott från Videmia som tyvärr inte går in utifrån våran synvinkel förstås. Då har vi 3 Luleå-spelare som kommer ganska fri, men den passningen är inte riktigt på bladet, vilket är tur för oss, om vi säger så. Gustav och Janatva Vinsa sätter pucken på pass och får iväg. Jag tror att det är Rasmus Simmele som får iväg ett skott där mot Noah Bom som plockar den med hjälp av tåspetsen också. Här hade vi ett mycket bättre, en mycket bättre kontring av AIF som trampade på lite bättre när de kom 3-2. Och det är väl lite lösningen också, att vi behöver trampa igång, vi måste få fart på benen, för då kommer kontringarna, det är vi väl medvetna om. Här har vi pucken i AIF ägo, hamnar i den där runden. Där kommer Luleå ut med den pucken, och det blir en lång passning som Willy Halmkrona tar hand om. Luleå tar hand om pucken där, och var har vi pucken? Där dampt den ner rakt framför mål. Men den studsar till en vit Luleå-spelare. Där går pucken ur zon.
Och det går ur zon igen och vi har alltså lite framåterspel här igen. Nu får jag vrida på huvudet fram och tillbaka. En klockren passning från nummer 29. Oliver Dugåker till Jonathan Forsström gör att de tar sig in i AF-zon. Men här kommer alltså nummer 18, Mio Ranneberg Passo, som får iväg ett skott. Noah Bohm lämnar en retur som vi behöver få ner till våra backar. Vi har ett par skott på mål. Vi ska se om man kan etablera ett spel där nere i Luleåzonen nu eller om det blir ett ägarbyte på pucken. Vi hamnar i den där runden som jag inte riktigt ser här från sekretariatet, men Luleå kommer ut med pucken. Ja, jag trycker på väldigt bra. Och ja, man tryckte ner Luleå lite nu i zonen här. Får se om de lyckas behålla. Den nu fick Luleå ut den. Luleå byter, AIF byter. Där går pucken över till Luleå igen. Där tar Gabbe med sig pucken in i zon. Med hjälp av Luleben. Och Luleå tar sig in i AIF-zon. Behöver vi vara lite vassare, känns det som. Det känns som att vi behöver stoppa dem när de är på väg in i våran zon. Där får Viktor Norrblom pucken, kan leverera den tvärs över till Wilmer Torema. Där har vi ett skott utanför mål som jag ser det här från sekretariatet. Bra krigat av AIF. Och där går pucken ut. Luleå är snabba ner. Icingen slås bort. Oj, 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 här åker Gustav Bojan att vara vinsad på en smäll mot huvudet. Ja, han såg lite groggy ut där. Det är bra, han tog sig till båset. Där har vi Erik Eliasson som krigar av bara den. Pucken hamnar hos Luleåspelare och tar sig ut ur zon. Vi har Hugo Öhlund som kommer i en faslig fart. Här gäller det att täcka bort alla passningsmöjligheter. AIF får bort den och det är ingen som riktigt vill ha pucken där, ser det ut som. Det är blåst 14:10. Ja, nu ska jag justera klockan här. Jag har varit lite... inte riktigt hängt med så. Inte riktigt hängt med. Vi har nummer 29, alltså Oliver Duvåker, som får sätta sig ut i sin spåset. 14:10. Så då ska vi se om AIF kan etablera ett bra powerplay. Vi har Gustav Bojan att visa prisen igen, så det var nog ingen fara med den betacklingen. Vi har Vinsa, vi har Eliasson. Vi har Mio Ranneberg, Isak Kroga och Victor Norrblom polisen i det här powerplayet. Passningsspelet är igång. Vi hoppas vi får iväg några skott också här på kassen. Noah Bohm plockade första. 1:41 kvar på. Ska passa på att göra lite reklam här mellan teckningen. Det har ju vårat stora event här som börjar klockan... ja, vi börjar släppa in folk klockan 16, men klockan 17 börjar väl eventet. Och det kommer gå att köpa på internet för alla som vill se när vi hyllar Börje Salming då på www.live.norr.se. Live i norr, kanske jag ska säga. Liveinorr.se. Och vem vill inte se det? Ja, jag tycker att alla som älskar ishockey ska se när vi hyllar en av Norrbottens absolut största hockeyspelare genom tiderna.
samtidigt som vi hoppas att ni vill se hyllningarna av Börje Salming så krigar sig AIF till ett bra läge i Luleåzonen. Sedan pressas vi tillbaka av Luleå och Luleå får en fri och bra friåkning där av en av Luleåspelarna som en AIF-spelare klarar av alldeles lysande. Här står det nästan och ser på när Luleå tar sig in i zon, får vänta och vänta in spelare. Och vi står och tittar på, annars är det klockan den punkten att och lov. 15:22 står klockan på, vi har 48 sekunder kvar på Oliver Luleåkers utvisning. Och där får Luleå iväg pucken och kan åka ner och hämta den själv. Arvid Kropa åker iväg med pucken, får inte in den i zon, men det får Willi Halmkrona och Luleå slår ut. 20 sekunder ganska precis kvar av utvisningen. Arvid Kropa kör in i zonen, han har Olander med sig. Ner till backen. 4 sekunder kvar på utvisningen. Vi behöver få iväg något skott här. Luleå är fulltaliga i detta nu. Och ett skott på mål av nummer 28, Willi Halmkrona. Det vill sig inte riktigt. Det är klubbor i vägen för AIF. Här kommer Luleå och kan etablera ett uppspel. Man slår bort den icingen och får bort pucken som landar framför AIFs mål. Nu behöver vi få ett uppspel här. Anders Sandler tar pucken in i zon. Då har vi en Luleå-utvisning och det är nummer 6, Kalle Koivuniemi, som får sätta sig i utvisningspåse till 16:56. Det var någon eftersläng där som domaren la märke till. Ja, då blir det mycket spännande här. 3 minuter kvar av match och AIF powerplay. Och där får vi ett skott på mål som Noah är räddad. Det är lite irriterat mellan grabbarna här nu. Man känner nog av att det är en jämn match. Det står alltså 2-2 på tavlan och ja, det blir kanske lite extra hett. Ja, men det är så som det ska vara. Det är Norrlands derby. Det är hockey när hockey är som bäst, är det inte så man brukar säga? Så är det. Då ska vi se om vi får till ett bra powerplay och lite skott på mål. Erik Eliasson, Ranneberg-Passos och där har vi Gustav Bojanov-Vinsen. Mio tjorvar lite grann där längs och där var pucken på blå. Är den offside? Nej, nu där blåser man. Offside. Pekning utanför Luleå och zon. In i zon, ska vi behålla pucken där nere nu då? Ja, det gör vi. Jäklar, där gick den ut. Arvid Kroka åker på den. Ner till Nilsinga, då behöver vi få in pucken i zon för lite spel. 2 minuter återstår av denna match. Det återstår 2 minuter. Och Noah Bohm plockar den pucken. 52 sekunder kvar på utvisningen, vilket innebär att vi kommer alltså spela 1 minut med full styrka på båda lagen innan
ordinarie matchtid är slut. Får vi se var vi landar. Om det blir en förlängning. AIF drar på sig en varning för lite stödbyten. Den pucken behåller vi zon. In på mål här. Jag ropar mina pappor i sekretariatet. Pucken går på skridsko. Det är 5 sekunder kvar på utvisningen. Känns som att vi passar och passar och passar. Vi behöver få iväg något skott på mål om vi ska ha en chans att göra mål. Det här är runden. 4 sekunder kvar på utvisningen. Där får AIF ett mål. Vi gör alltså 3-2 precis 18:58 när Kalle Koivuniemi får kliva ut på isen igen. Ja, det är underbart kul för grabbarna som har någon chansen att ta den här segern. De har förlorat många matcher med uddamålet hittills. Så nu har de världens läge att plocka hem den här matchen med ett mål. Det hade varit skönt att få med sig uddamålet någon gång istället för att få det emot sig. Precis. Och alla ni där hemma som sitter och tittar, och det är en ytterst nervös lagledare som gungar fram och tillbaka här i sekretariatet just nu, kan jag säga. 3-2 alltså. Luleå tar timeout. Ja, då passar vi på att titta på målet en gång till på repris då. Då har vi skott och en styrning. Yes. Här får man göra många arbetsuppgifter samtidigt som man ska kommentera match. Jag lyfter ut termosar och gud vet allt. Nu har vi alltså 1:02 kvar på denna match. Och här har vi Luleå som tar sig in i Harens. Pucken går ner till Luleå och Luleå tar ut sin målvakt. Och det, där slår AIF ut pucken till en icing. Det innebär att vi har en tekning hos AIF 19:17. Och Luleås målbur är alltså tom. Noah Bohm står i båset med sina lagkamrater. Pucken går ur zon och till en icing igen, 19:24. Alltså, och där är matchen igång igen. Pucken går ur zon. Nu passar puck sinsemellan. Behöver ta sig in i zonen. Det är de där. Oliver Duvåker som åker på den pucken. Pucken hamnar hos Luleå. Oj, det är väldigt farligt. Det är nära där. Vi har Viktor Norrblom som får ut den pucken. Det tackar vi för. Och vi har... Vad har vi? Vi har 6 sekunder kvar när pucken går ovanför plexit. 4 sekunder kvar av matchen. En bra match tycker jag. Jag tycker att man har spelat ganska jämnt. Luleå har varit snabbare till skridskorna utan tvekan. Men AIF har krigat sig tillbaka och leder alltså med 3-2 med 4 sekunder kvar att spela. Jag tycker absolut i tredje perioden så har AIF stått upp otroligt bra. Det är helt jämna lag det här, och jag tycker det är extra kul att se att AIF har
faktiskt hemma i den här serien. Absolut. Där är matchen slut. Det är ett liv i sekretariatet som jag hoppas kanske inte går ut i sändning. Det känns jätteskönt att killarna får vinna med det här udda målet som vi vet att vi har förlorat med så många gånger. Vi har alltså en returmatch imorgon 11.00. Så ni som sitter hemma i Kiruna och tittar på den här matchen, det ger er till Matt och Järve imorgon. Det kommer vara en lika tuff, lika hård, lika jämn match då. Det kan jag nästan lova. Nu ska Jessica få gå och fira med laget här, och så ska vi tacka Luleå för motståndet i den här matchen. Det gör vi tackar Luleå, och vi säger på återseende imorgon. Tack så länge, hörni. Ja, tackar.